Insekterna. Insekterna är oerhört vanliga. Faktum är att 80% av alla djurarter är faktiskt insekter. Och det här med att det är så många, det innebär att det finns åtminstone 1 miljon arter. Vi känner till nästan 1 miljon arter insekter. Troligtvis kan det finnas lika många till som vi inte känner till ordentligt. Och av de här miljonen olika arter, då är det faktiskt 25 000 som finns i Sverige. Och tittar vi nu på insekterna, hur de är uppbyggda, då ser vi att de har tre par ben och en kropp i segment. Precis som de andra leddjuren. Och de här tre par ben, det gör det lätt att känna igen dem när man hittar dem. De har även en ganska anmärkningsvärd fortplantning. De flesta har en så kallad inre befruktning, vilket innebär att hanen och honan parar sig. En del arter, de gör istället något som kallas för jungfrufödsel. Det innebär att honan lägger befruktade ägg utan att någonsin ha parat sig med en hane. Sen, efter det att äggen har lagts, då går det på två olika sätt. Antingen har vi vad som kallas för fullständig förvandling, när ägget går igenom ett antal helt olika stadier innan det blir en vuxen individ, eller så kallad ofullständig förvandling, när vi har så kallad nymfstadium. Och tittar vi på den här ofullständiga förvandlingen, då börjar vi med ägget som läggs då av honan, det befruktade ägget. Och när det här kläcks, då är det en så kallad nymf, en liten miniversion av den vuxna individen. Den ser ungefär likadan ut. Den är mindre och är inte könsmogen, men i övrigt så verkar den vara en helt normal insekt. Den här går igenom då ett antal nymfstadier, för antalet varierar, så det ska vi inte lägga på minnet hur många steg det är här. Men för varje steg så blir den större och mer färdigutvecklad, och till slut då har vi den vuxna individen. Och den vuxna individen, det är ju den som är könsmogen och kan fortplanta sig. Det här hittar vi till exempel hos gräshoppor och en del andra insekter, vissa dagsländor och så vidare. Så här är ofullständig förvandling, där vi har en person som är i princip likadan under hela sin livstid. Tittar vi däremot på den fullständiga förvandlingen, där händer någonting fantastiskt. När ägget först kläcks, då blir det en larv. Och den här larven lever under en period. Ibland går den igenom flera larvstadier, men det är inte lika vanligt. Och den här larven äter och växer och blir färdig. När den har växt färdigt, då hittar den ett ställe att gömma sig där den bildar en puppa. Den här puppan kan se lite olika ut, men i grunden sätter den sig någonstans där den kan tro sig kunna vara skyddad, och det yttre och delen av kroppen blir ett hårt skal. Inuti sker en fantastisk förvandling. Hela kroppen byggs om, med inre organ som ändras, med yttre strukturer som ser annorlunda ut, med ben och vingar och käkar och allting. Helt annorlunda. För att när puppan kläcks, då har vi en vuxen individ, till exempel en fjäril eller en skalbagge. Och det är den här vuxna individen som kan fortplanta sig och lägga nya ägg. Fullständiga förvandlingen ger en otrolig fördel. För det innebär att den vuxna individen och larvstadierna konkurrerar inte med varandra om samma mat. De kan leva på olika ställen.
De kan till och med överleva till situationer där den vuxna individen inte skulle klara sig. Det finns arter som lägger sina ägg där äggen får ligga under många år och vänta på rätt förhållanden. Eller klara en norrländsk vinterkyla, något som den vuxna inte skulle klara. Så att det här ger en otrolig fördel och en styrka. Sammanfattar vi nu vad vi har lärt oss om insekterna. De är oerhört artrika. Med 1 miljon arter åtminstone. De är viktiga för ekosystemet. Föda åt fåglar. Och däggdjur. Vilket är viktigt. Om vi vill ha fåglarna behöver vi ha insekterna. De fungerar som nedbrytare i ekosystemet. Många av dem äter av döda växter och av döda djur. Och därmed gör de det lättare för dem att brytas ner och näringsämnena för att återanvändas. Men för oss människor kanske en av de absolut viktigaste att de pollinerar blommor. Bin, flugor och så vidare pollinerar ofta blommor. Och det här gör att de kan få mycket bättre avkastning, kan fortplanta sig lättare. Till exempel nästan alla av våra sädesslag är beroende av att insekter pollinerar blommorna. Utan insekter skulle vi få mycket mindre skördar, vilket skulle drabba oss svårt. Vissa insekter är skadeinsekter, äter upp vår mat, bär på sjukdomar och så vidare. Men det är en liten andel av alla insekterna. Utan i det stora hela så kan man säga att insekterna är viktiga för ekosystemet på många sätt och även viktiga för oss människor.